Välkommen till Polen. Dag 2 efter en natt på havet. Nu är vi nyduschade och luktar gott. Och börjar vara redo för frukost. Vi har bott i insideshytt. 4 bäddars. 3 vuxna fullstora karar. Så vi har pruttat tillsammans och vi har bara låtit det ske. Men nu är det dags för frukost. Vi har 10 timmars körning idag. Ja. Vi har 10 timmars körning imorgon. Vi har 6 timmar som är beräknat på nästa dag. Ja, jag tänkte den här 100 milen, det går inte lika fort där kanske där i Ukraina-sidan. Ja, men jag Det tror... är 100 mil va? Och det är ju bara 15 mil längre än vad vi åker idag. Eller bara, men vi ser ut på... 160, ja det är något sånt. Gränserna. Ja. Då ställer vi oss på samma lina. Och så blåar vi oss. De vill säga att vi har blåljus och sånt. Sen släpper de igenom oss. Vart då någonstans? Alla gränser, alltså inte gränser, vad heter det? Vägtullar. Vägtullar, ja. Ja, just det. Dag 2. Nu börjar vi närma oss Gdansk. Och klockan är väl vi strax efter 10 någonting nu. Klockan 12 ska vi vara framme i Gdansk där uppe. Och så kommer vi att sen åka via Warszawa. Och så sen så kommer vi att hamna här någonstans nere i Jaroslav-trakten. Och så har vi gränsen mot Ukraina där då. Det speglas lite grann i den här kartan, men... Och idag så blir det 80 mil och sånt där tror jag det blir. Så det kommer att bli en rätt så lång dag på hoj. Men man har väl åkt långt tidigare, tänker jag. Nu jäklar är vi framme i Polen. Jag har varit förbi tax-free shoppen, men det var inte riktigt att handla whisky eller något sånt där nu, utan det var lite karameller och lite sådana saker som man kan ha och käka under tiden man åker. Men nej, men så här ser det ut i Polen. Än så länge i varje fall, men det kommer att bli mer av det under den här resans gång. Då börjar vi vara redo. Det är varmt som tusan här nere på bildäck. Men vi har kopplat loss hojarna tillsammans med lite andra hojar. Så nu jävlar, nu snart är vi i Polen. Hojarna klarar resan rätt bra. Det är lite skab på sitsen där. Mina klarar sig bra. Ja, nu ska vi bara vända hojarna och sen så ska vi dra ut. Så ska vi försöka vända lite smidigt här. Jag ställde det så att jag inte, om jag skulle tippa den. Det blir sjukt dålig stämning. Så där kan vi åka.
välkommen till Polen. Det första som slår en när man kommer till Polen är väl att det är otroligt mycket polska bilar. Otippat, eller hur? Nu ska vi ha en kort samling utanför grindarna här. Och sen ska vi åka och toppfylla alla fordon. Sen blir det full fart söderut. Så där då har vi haft en liten genomgång med Maestro. Nu ska vi till en Shellmack och tanka upp. Och precis som vi börjar åka nu här så kommer det lite regnstänk också. Det är väl bra typiskt. Och de här kläderna som jag har, de är helt nyinköpta, men de har inget egentligt regnskydd, utan det är något så här som man ska häkta i den och ha som regnskydd. Jag vet inte, det kommer att bli jävligt varmt det. För det är varmt. Jag ska kolla och se om jag har någon temperaturmätare på den här hojen. Ja, det är 21,5 grader. Och nu har regnet tilltagit. Det var inte kul någonstans. Ingen vidare bra start på den här resan. Och här har vi bensinmacken som vi alla ska in på. Mil efter mil längre och längre söderut. Ja, någonstans mellan Gdansk och Warszawa. Vi har bara plöjt motorväg. Jättefin motorväg verkligen. Lite varierande väder. Just nu är det 25 grader uppehåll, men vi har passerat genom några regnskurar. Modet är gott. Än så länge, eftersom man inte är helt genomblöt i varje fall. Om man har tittat åt det där hållet så ser det lite mörkt ut. Regntunga skyar. Motorvägen heter S7. Här har vi en skylt också, ja. S7 och Warszawa. Det blir inte mycket roligare än så här på en polsk motorväg som heter S7. Om jag drar ner vindrutan lite grann så kanske ni ser lite bättre. Då låter det kanske illa, vem vet.
Nu är jag öm i ärslet. Ja, vi fortsätter fortfarande på motorvägen S7 tror jag den heter, va? Men nu är det ett område med rätt mycket vägbyggen här. Håller på och piffar motorvägen, så det blir väl bra så småningom. Så farten har gått ner så vi ligger och smyger på 60, 70, 80 och sånt där istället för lite raskare tempo ute på motorvägen. Den här flärpen här, när jag första gången jag körde hojen så den verkar vara lite för låg, den här vindrutan. Så när luften släpper så blev det som någon turbulens. Så jag satt och skakade med huvudet. Ja. Hörde ni? Intressant siren. Jag satt och skakade med huvudet och så här, i den här turbulensen. Men då hittade jag den här gummilisten hemma som den är lite böjd så här. Så förhoppningsvis så kommer den att hjälpa lite grann. Eller ja, den gör det. Den styr undan. Det är fult som fanken. Men alternativet är att köra med en gummilist där eller ha ett huvud som vibrerar sönder. Det är lite ballt med elhiss på vindrutan. Det är coolt. Det börjar kännas i rumpan faktiskt. Jag vet inte riktigt hur många mil vi har kört, men vi är snart framme i Warszawa tror jag det är. Så vi har åkt ifrån Gdansk och hamnen till snart Warszawa nu då. Klockan är 4 på eftermiddagen. Vi gick ju i land vid 12-tiden uppe i Gdansk. Och sen så vi var väl inte av båten för sen halv ett och sånt där, så hade vi stannat till och tankat och sådär, så säg halv ett så var vi på rull söderut. Vi har varit igång i ett par timmar nu och det börjar kännas. Oj, nu kör vi upp den här vindrutan. Jag hoppas att inte den här gummilisten är i vägen allt för mycket för den. Men det får ni gilla. Alternativet är att jag skakar sönder huvudet. Och motorcykeln, den går riktigt bra. Jag är inte överens med sittställning och sådär, just att man sitter med fötterna lite uppdragna så här jämfört med GSen där jag sitter liksom med benen lite rakt ner. Men det är ju 35-40 hästkrafter mer i den här än vad det är i min GSA. Och kära Inga-Britt att det märks. Den sticker iväg något så in i helvete. Och det är roligt. Planen är att vi strax ska stanna till och lätta på trycket, fylla på lite grann i magen och dricka. Nu svänger vi. Vi lämnar S7 och så ska vi åka in till en mack som är här. Här inne en Circle K-mack. Och det blir bra det. Får en liten bensträckare.
passa på att ställa sig upp nu och lyfta rumpan ifrån sadeln när man står för rött här. Oj, det kommer att ta en evighet att ta sig ut ifrån macken och ut på S7 igen. My God. Så där, då har vi ett tankstopp här. Varenda jädra bil och fordon och allting ska toppfyllas. Vi har även några dunkar som ska toppfyllas också. Brandbilen, där går det väl i några liter också. Och inte minst, vi ska låta rumpan få vila lite grann. Men än så länge, det går bra. Det går riktigt bra faktiskt. Även om jag är jävligt less. Jag har ju ingen musik eller någonting i som jag har i min vanliga hjälm. Så jag får vackert klara mig utan och sitta och sjunga eller något sånt där. Så det är väl lite tråkigt. Jag får se om jag kan få in öronpluggarna i hjälmen, kanske med lite tur. Så där. Nu är det rast och vila. Någonstans bara någon liten mil ovanför Warszawa. Där gick det ner ett flygplan för landning. Då har vi tagit ett kortare matstopp och tankstopp på någon Circle K-mack någonstans ute i vischan utanför Warszawa. Det blev 95 oktan till hojen och det blev en kebabrulle, eller kebab är det inte då, eller kycklingrulle, något sånt där. Kycklingkebabrulle blev det för resten av ligan. Och det var bra, riktigt jävla bra faktiskt. Det satt som en fläskläpp. Nu ska vi åka rakt igenom Warszawa. Klockan är... Ja, vad är klockan nu? Klockan är 17:12. Hon heter Emma. Den finaste Emma. Klockan är 17:12 och vi har målet dit vi ska är 40 mil bort. Och enligt GPSen här så ska vi vara framåt 9-tiden. Men det kan ju kanske hinna ändras en del beroende på trafik och sådär. Antingen att det går fortare eller långsammare. Det vet man inte. Men vi håller god fart. God moral. Och jag och killen med motorcykeln, min andra polare på motorcykel här, vi har fått inte sitta ner ett tag. Nu när vi åt och sådär. Vi valde att stå upp och äta. Så vi får tillbaka lite blod i rumpan. Enligt den här färddatorn här så ska jag tydligen ta med 43,5 mil på en tank. Jag har ingen aning vad soppaförbrukningen egentligen är på den här. Jag har hållit på och försökt att lära mig den här färddatorn, men jag fattar ingenting. Det stod någon av menyerna där, så står det att den, jag vet inte om den kanske tar 07 med det sätt som den är körd sen tidigare. Ja, och med mig också. Och det kan nog stämma.
För det är ju lite större motor och 4-cylindrar och sådär mot för vad min GSA 1200 är. Så där ser älgvarningsskyltar ut i Polen. Och vägarbetsskyltar. Det har varit massor med mil av vägarbeten nu. Men det rullar på för jävla bra faktiskt. Det fortsätter att vara asfalterat och tvåfiligt trots vägarbetena. Så de tänker liksom till på något vis så att det blir ändå ett bra flöde. Så där ja, då har vi haft en liten kortrast här i utkanten av Warszawa. Vi har knappat in adressen till hotellet som vi ska sova på. Vi har väl säg 3 timmar bort nu att köra. Och det går ju fort. Det är ju som att åka från Stockholm till Sundsvall eller något sånt där, och det har man ju gjort förr så. Har vi kört något enkelriktat i Warszawa också. Så pratar vi inget mer om det, tänker jag. Nu ska vi se var tusan vi ska någonstans. Lite svårt med GPS. Nej, vi ska... Så här. Nej, vad fan också. Vad gjorde jag nu? Ja, vi får se vart vi hamnar någonstans. Men lite lätt vilse i Warszawa. Det kan man ju få vara också, tänker jag. Det finns ju sämre ställen att vara vilsen på, tänker jag. Eller hur? Nej, det här blir skitbra. S19 heter vägen vi åker på nu. Jädrar vad fin motorväg. 3-filigt. Hastighetsbegränsningen enligt GPSen är 120. Jag fanns ingen aning. Jag kommer inte ihåg riktigt hur jag såg det med skyltar och sådär. Men det kan väl kosta på oss att ligga på lite grann, tänker jag. Vi har 35 mil kvar till vårat hotell för natten. Ja, en liten uppdatering. S17 heter motorvägen. Det regnar och jag har inte regnkläderna på mig. Jag fryser lite grann. Så nu vill jag ha lite empati här. Det är jäkligt tråkigt. Och jag har ingen musik i hjälmen. Eftersom jag inte har någon handsfree och blåsand och allt sånt där. Det kunde ha varit värre, om vi säger så. Det kunde ha varit kallare. Det kunde ha spöregnat. Det kunde ha varit mörkt. Så på det viset så är det här helt fantastiskt. Sett utifrån vad alternativen skulle kunna vara.
första svängen som jag tog med den här BMW K1300 så var jag inte överens med den. Jag tyckte att det var som att jag satt ovanpå den och benen högt uppdrag och sådär. Ja, men det tycker jag väl fortfarande. Men man börjar nästan gilla den lite grann. Det är fruktansvärt bra bilen till att börja med. Och när man börjar ligga i lite mer hastighet, lite högre hastighet, så ja, det går för jävla bra. Det går som ett sprutjärn, eller vad man ska kalla det. Jag ligger på lite, det är 120 här på den här sträckan. Och jag ligger väl på lite mer än 120. Och ja, jag måste säga det att den går riktigt jäkla bra faktiskt. Här ska vi se, här har vi lastbilar som tävlar. Där kan vi komma om. Tack för det. Men de har vridit på och det bara händer. Shit, vad den sticker iväg. Så pratar vi inget mer om hur fort det där gick. Det är jätteroligt det här. Det vi gör just nu här på S19 det är att försöka jaga ikapp resten av gänget. Jag och min MC-kamrat här, vi trodde att vi skulle vara lite smarta så vi snirklade oss igenom trafiken genom Warszawa så det stod härliga till. Och så stannade vi till och tog en lite dricka och sådär. Och så ringer vi till bilkonvojen. Ja, då har ju de tagit någon sväng vid sidan om Warszawa. Och drickled. Så de ligger ju före oss. De tog flera, ja, jag vet inte, de är väl 1 mil framför oss något sånt där som vi försöker att köra ikapp. Då tycker man ju det är väl inte så mycket 1 mil, men när man är på väg åt samma håll och man ska försöka köra ikapp, jävlar vad vi får jobba. Nu har vi kört in rätt bra. De låg ett par mil före oss innan vi började köra som vettvillingar här. Så, men ja, nu ligger de bara 1 mil framför oss. Hashtag vanlife. Tänk att åka omkring en sån där gammal folkabuss på semester. Och så har servostyrning i varje fall. Ingen AC, men det behövs inte här när det är det här vädret. Vi ska se om jag kan få fram någon termometer här. 17 grader och småregn. Klockan är 19:39. 28. Och vi jagar på söderut här efter S19. Det börjar väl kanske kalla det centrala delarna av Polen kanske. Nej, jag har ingen aning. Åh, vad det regnar. Jag vet inte tusan om vi ser någonting. Skrapa bort lite grann. Där. En stad som heter Lazy. Cool. Då var vi i något som heter Krasnix. Ja, skitsamma. Något sånt där. Min polska är sådär. Vi ska tanka upp både hojar och bilar. Och därefter
iväg igen. Vad har vi efter det? Har vi 17 mil kvar. Inget är som i väntans tider. Där kommer de. Tio i 9. Nu har vi tankat ännu en gång. 17 mil kvar till hotellet. Och nu börjar det skymma också. Så klockan 10:30 ska vi tydligen vara framme. Så vi kommer att nog köra i lite mörker. Men det går väl. Det går väl an. Nu får jag är ju lite bortskämd med min GSA. För jag har ju hängt på en jävla massa extra ljus på den. Men de kan man ju sällan ändå använda när man kör motorväg. Så. Vilket litet torn där. Eller vad det nu är. Jag kommer inte ihåg vad den här byn riktigt hette. Jag skriver det där nere. Och så ska vi ut på motorvägen som heter S19 igen. grader. Nu är det då uppehåll, men det stänker ju lite grann ifrån vägen nu här, men vilken dalgång. Liten incheckning igen. Vi åker på någon sorts motorväg. Jag vet inte vad den heter riktigt. Ja, 519 kan den heta så. Ja. Det är 18,5 grader och klockan är vi ska se 21:30. Halv 10. Nu är det banne med helt mörkt. Så jag har lagt mig i släptåg med brandbilen och en av T5-erna. Så jag hoppas att allt vilt smäller med dem och inte med mig. Det är 120 på den här sträckan också, men jag ligger i mellan 100 och 110 eller något sånt där. 100 precis nu. Rätt behaglig fart. 10 mil kvar. Så
GPSen säger att vi är framme 22:30. Ja, en timme till i den här farten. Jag har egentligen ingen aning om hur många mil det har hunnit bli idag, men vi kom iväg lite sådär halvsent ifrån Gdansk. Eftersom båten landade vid 12-tiden så gick ju halva dagen till spillo med eftersom vi inte kom iväg där framåt 1:30 och sånt där. Imorgon kommer vi att dra i oss frukost och så dra rätt tidigt då istället, så då har vi lite bättre om tid att köra på då, så att då har vi hela förmiddagen på oss, så då hinner man ju bränna av rätt många mil på det viset. Men imorgon är en annan dag, så det tar vi då. Polska motorvägar, jävlar vad fina de är. Alltså, wow. Bra asfalt, inga potthål, inga knepiga lagningar. Nej, jävlar vad bra väg. Det är lite så här Tysklandskänsla över det hela. Och där det har varit vägarbeten så har man ändå haft, nästan alltid så har det varit tvåfiligt. Men man har dragit ner på farten och gjort en liten omledning och så här, men det har fortfarande varit tvåfiligt. Riktigt bra. Riktigt bra. 4 mil ska vi svänga. Man hamnar som i någon sorts trans där. Jag har ju farthållare på den här hojen också, och så man kan liksom, det är så skönt det där, man kan få till lite blod i handen och ja, riktigt skönt faktiskt. Låta handen dingla och ja. Vår klunga har blivit lite utspridd. Vi har ju en bil med släp och så kanske inte riktigt håller samma tempo. Men pickuppen och bilen med släp tror jag hänger ihop tillsammans med den andra MC:n. Och så är det jag, ena T5:an och brandbilen. Och längst fram så har vi vårbilen och den här vita stora Ford-vanen. En intensiv dag. Jag började misströsta i Gdansk när det var riktigt varmt, men när vi åkte av båten så började det regna. Jag tänkte fan också, ska det bli så? Så jag började och skulle ta på mig regnstället. Och det är det bästa som finns, för att då slutar det ju regna när man börjar ta fram sånt. Så nej, men då slutar det regna. Så det är bra till att packa undan det igen. Sen har vi kört i lite regn idag, men det har inte varit någon större fara. Och det här stället är ju helt, MC-stället är ju helt flångnytt. Jag vet inte riktigt vad det är för märke på det. Men det är ju någon sorts, man häktar i och med dragkedja och grejer. Och så här, både foder och regnskyddet också blir som en innerjacka på något vis. Men det har jag inte i, för att jag tänkte att det kommer att bli alldeles för varmt. Och ha det där i, det blir liksom, det andas ju inte riktigt. Så det regn som jag har fått på mig idag, det har blivit lite fuktigt har jag blivit, men återigen det är 18 grader och det blåser ur och torkar ganska fort. Så det har gått bra faktiskt. Handskarna som jag har, de är inte heller några regnhandskar på något vis, men även det med att ha handtagsvärmare som man prassar på dem så blir det ju varmt. Det blir
lite ångkokta korvar av fingrarna förvisso, men sen också så snart det slutar regna så blåser det ju torrt, även handskarna. Och det är inte så mycket bekymmer så. Ja, då var det dags att vakna då. Det är ju inte så jävla upphetsande med motorväg, så man blir ju så här, oh, jag ska svänga. Jo, vi ska svänga, vi ska byta väg. Så vi lämnar vad nu den här motorvägen heter och så ska vi in på något nytt, jag vet inte vad, men och nu har vi 6 mil kvar också, 5,8 mil. Sen kan vi ta oss en kvällspilsner och så bett och lägg, tänker jag. Men vad spännande. Byta väg. Till en mörk väg också. Rakt in i mörkret. För ett litet tag sedan så det regnar inte, men långt borta i horisonten så blixtrar det till en blixt. Det verkar vara lite åska i luften söderut. Klockan är precis 10. Det är fortfarande 18 grader ute. Jäkligt behagligt nu. Riktigt behagligt. Nu har vi bara någon enstaka mil kvar här till hotellet, så det var lite grann vad jag hade att bjuda på under dag 2 av våran Ukraina-resa. Glöm inte